Hej och välkomna tillbaka till andra dagen av mitt 80:e levnadsår. Dagens gäst är Evert Taube. Jag tycker att vi har tre giganter inom den svenska litterära visan. Det är Carl Michael Bellman, det är Evert Taube och det är Cornelis Vreeswijk. Ingen av dem kom med i akademien, men alla har ju ett genuint folkligt stöd, folklig förankring. En kollega till mig var ute på en högstadieklass och frågade om de kände till Evert Taube. Nej, säger Lina. Vadå? Våra stora nationalskald? Nej, säger Lina. Ja, men det är han som finns på våran 50-lapp. Nej, säger eleverna. Vi använder Swish. Det är givetvis Taube-sällskapet väl medvetna om. Och när jag växte upp då fanns den här Evert Taube 50 visor till luta och gitarr. Men den går inte att få tag på nu. Då. Den är slut på och den trycker inte om den. Men av tillfällighet så fick Taube-sällskapet en donation från Norge. Evert Taube är mycket populär i Norge. Och det resulterar i att Taube-sällskapet gav ut den i en ny version. Och då heter den 50 och en visa. Och norrmännen ville tydligen ha med en annan visa än de 50. Och sen har då Taube-sällskapet tagit kontakt med Yrkestrubadurernas förening och vill att vi ska gå ut på skolorna och försöka popularisera Evert Taube igen. Och jag har varit i kontakt med Skapande skola och efter en hel del byråkrati och papper och olika CV:n så är nu projektet godkänt. Så att nu kan lärare beställa hem ett Taube-paket. Och då kommer ut en yrkestrubadur och eleverna får varsitt häfte av 50 och en visa till gitarr. Så jag tänkte sjunga en av de gamla älskade Evert Taube som går så här. I Roslagen svam på den blommande ö där vågorna kluckar mot strand. Och vassarena vagga och nyslaget hö det doftar emot mig ibland. Där sitter jag ute besom på en bänk och lyssnar till tärnor och mås som störtar mot fjärden i glitter och stänk på jakt efter födan gudmås. Själv blandar jag fredligt en kaffe med kron till angenäm styrka och smak och lyssnar till dragspelets lockande ton som hörs från mitt stugegemak. Jag är som en pojke fast farfar jag är, jag rospingen spritter i mig. Det blir bara värre med åren det där, det där med dans och med jäntornas bli. Se måsen med löjan i näbb, han fick sitt och jag fick en arm om min hals. Och i viga ungdom mitt hjärta är ditt, spel upp jag vill dansa en vals. Det doftar, det sjunger från skog och från sjö. I natt skall du vara min gäst. Här dansar Kalle Skeven med Roslagens mö och solen går ned i nordväst. Då vilar min blommande ö vid din barm, du dunkelblå vindstilla fjärd. Och julina skymningen smyger sig varm bland sovande buskar och träd. Min älva, du dansar så lyssnande tyst och tänker att karar är troll.
men själv är din barnsliga han som jag kysst, och valsen förklingar i mål. Men hej alla vänner som gästar i min ö, jag är både nykter och klok. När morgonen gry ska jag volma mitt hö och vitsja 200 krok. Fördumme med skymning och drag nu din kos, det brinner i martallen två. Här dansar kallskeven med roslagens ros, han dansar när solen går upp. Evert Taube i Roslagens famn, eller som den heter, Kallskevens vals. Välkomna tillbaka i morgon.